Tack. Jag skulle vilja börja att vi gjorde så här. Kan alla ställa sig upp? Och så hitta någon som ni inte känner. Ni får gärna, ni gänget här som står längst bak. Jag förstår inte, det finns massa tomma stolar här. Så står ni och gömmer er längst bak bara för att ni har gråa t-shirtar på er. Kan inte ni komma in? Men vi ska ju lära känna gänget här. Kan vi mixa oss lite grann? Så hitta någon ni inte känner och så ställer mitt emot varandra, gärna utan någon stol emellan, utan bara att ni hittar någon som ni kan stå mitt emot. Så ska jag introducera en liten teambuilding övning. Ni förstår att jag är från Göteborg, och i Göteborg där har man en gammal ritual på varvet för att gubbarna ska lära känna varandra bättre och känna att man är mer som ett team, så att säga. Och den går till så här, att man står mitt emot varandra helt enkelt. Och så räcker man upp en hand. Höger hand. Kan ni göra det? Jag skulle helst vilja att ni inte har några stolar emellan eller något sånt där. Så kan ni antingen kliva förbi eller liksom byta person eller något sånt där. Så att ni står mitt emot varandra och ser varandra så här. Så räcker ni upp höger hand så. Titta på varandra. Så räcker ni ut vänster hand ungefär lite snett, 45 grader ungefär så där. Och sen så går ni lite närmare varandra. Fast inte röra, för att det är lite så här socialt obekvämt i Sverige, så gillar vi det. Vi vill ha personal space. Så gå närmare varandra, men inte för nära. Liksom. Så lite närmare. Så, mer än så kan ni. Så. Ja. Och sen så sänker ni ner höger hand. Så där, och sen så kurvar ni vänster lite så här. Fast ni inte röra. Inte röra, det är lite obekvämt. Och så lite närmare kan ni gå. Så lite närmare. Och så upp. Det är nästan för nära, ja. Och så kommer jag räkna till tre, och på tre så faller vi upp i en kram. 1, 2 och 3. Och så håller vi kvar, och så håller vi kvar, och så andas vi in allihop. Andas in, och så andas ni ut med ett ah. Tack så hemskt mycket. För det är det första rådet jag vill ge den här helgen. Var skön. Det blir så mycket lättare när man är skön. miljarder år sedan så sa det pang. Och sen dess så gick det väl en 8 av dem innan vi fick till det här solsystemet. Alltså 2/3 av tiden, majoriteten av tiden gick åt innan vi fick det som vi ser som det nära och det som vi bryr oss om. Och stora delar av tiden sedan det hände gick innan vi fick till det hela jordklotet. Jag minns när jag gick i lågstadiet, så gick jag till Montessori-skola, och vi hade ett band. Ett så här brett tygband som man rullade ut. Som var, om det var en 15-20 meter långt. Som började med långt av svart. Det var prekambrium, det var liksom innan det fanns något liv på jorden. Det var bara så här, vulkaner och varmt och sådär. Och sen så kom man till, när man gått största delen av den här sträckan, så kom man till den röda sträckan, och då började liv uppstå. Och sen så kom, var det någon grön sträcka, så kom dinosaurierna, och så var det någon gul sträcka, så kom däggdjuren. Och sen så längst bort på den här jättelånga rullbandet så ligger det 1 centimeter vitt som är hela mänsklighetens historia. Och av de 10 000 åren så såg det väldigt likadant ut under väldigt många av dem. Sen så upptäckte vi liksom, vi kom på coola grejer i hjulet, vi kom på skriftspråket som gjorde att vi kunde spänna över tid och rum och dela våra minnen över generationer. Men det tog också en evighet innan vi kom fram till att ja, men det där kan vi göra på ett mer effektivt sätt och skapa tryckpressen. Tryckpressen som sen blev grunden till att den allmänna läskunnigheten, för det var ingen idé att göra det när det inte fanns någonting att läsa. Så tekniken gjorde den samhällsförändring. Det är den här kurvan, va? Det går snabbare och snabbare. Vi tittar på universum, vi tittar på jorden, vi tittar på mänsklighetens utveckling. Och vi kom till den industriella revolutionen där tekniken gjorde så stora radikala förändringar att vi plötsligt behövde en helt ny typ av arbetare, och vi var tvungna att bygga ett allmänt utbildningssystem. För att alla skulle kunna komma upp till den nivån som krävdes för att delta i arbetsmarknaden som då hade uppstått.
Men det gick inte så fort, så att det var okej att en hel generation av gamla fick dö ut, liksom, så att de nya som hade gått systemet kunde slussas in. Men under 1900-talet så upptäckte vi att det räcker inte riktigt att man väntar på att nästa generation kommer. Så vi började prata om livslångt lärande. Vi skickade folk på vidareutbildningar och plötsligt så skulle man lära sig någonting nytt under sin karriär. Inte bara bli lite bättre och bättre på att göra samma sak om och om igen. Man var faktiskt tvungen att lära sig helt nya saker, ta sig an helt nya problem under sin livstid. Och det blev mer och mer populärt. Och nu skickar vi folk på sådana kurser och evenemang varje jämnan, plockar in föreläsare och gör seminarier. Och vi har kommit till den punkten att vi gör det nästan hela tiden. För om man har den här, om man har en linjär kurva som går så, man hamnar lite efter, så kan man ju ta igen. Man går en kurs, man gör en liten omorganisation, man bygger en ny liten app och så kommer man i kapp. Så att man är där resten av världen är, liksom, och så känner man sig jättebra att man är i kapp. Och sen fortsätter man där, liksom, för man måste tillbaka och göra det som man borde göra. Så gör man det ett tag. Och sen så hamnar man efter igen, och då får man göra en uppdatering och så kommer man i kapp igen. Så där. Det är bara det att den här exponentiella kurvan, då måste du göra den där uppdateringen oftare och oftare för att hinna i kapp. För att det går hela tiden mer och mer brant. Så man på något sätt fastnar i att gå på ny kurs var sjätte vecka, att göra en ny omorganisation var sjätte månad. Och i det limbot är vi just nu. Där vi måste övergå från ett samhälle som bygger på att det finns något statiskt, till ett samhälle där vi inte kan lita på att morgondagen ser likadan ut som idag. Man kan titta på datorernas utveckling. På 80-talet gick man och köpte en ny dator för att uppdatera sig. På 90-talet så kunde man gå ut och köpa en ny CD-ROM för att uppdatera systemet för att komma i kapp. På 2000-talet så laddades den ner ifrån nätet. Och idag så säger inte ens... Spotify säger till, men Chrome säger inte ens till när den har automatiskt uppdaterat det i bakgrunden. Så vi har byggt in uppdateringen i systemet självt. Och det är det vi måste göra som människor med vår vardag, våra jobb och våra liv. Jag brukar visa en bild ibland när jag har presentationer. Jag har en liten rolig webbserie. Det är bara en serieruta. Så är det två små tecknade figurer som sitter i en soffa. Och så står det i hörnet, så står det Life before Google, a short story. Så säger den ena figuren, I just thought about something I'd like to know more about. Och den andra svarar, That's a shame. Alltså, vad betyder det för en mänsklighet? Att vi har en generation som idag har växt upp eller växer upp i en värld där frågor får svar. Inte, ja men du kan ju ta cykeln till biblioteket, så kanske de har svaret. Att vi på riktigt, det här jag säger, att språket var den teknologin som fick oss att spanna över tid och rum, vårt gemensamma minne. Att det på riktigt händer. Genom att vi alltid har tillgång till den här mänsklighetens samlade kunskap och historia. Det är en sån möjlighet kontra den här osäkerheten. Men varför står jag och pratar om detta då? Jag har gått på en del hacks själv. Jag var med 24 Hour Business Camp och startade upp något som heter Riksdagsrösten där. Jag har varit på Startup Weekend, på Service Jam och Global Sustainability Jam. Och varit med och arrangerat och byggt grejer och sånt där. Och det är en jävla kick och det är jävligt roligt. Så jag är lite avundsjuk att jag inte är med här i helgen. Men det hänger ihop med allt det här.
För vad som har hänt med den här exponentiella kurvan är som sagt att vi aldrig tidigare i historien har vetat så lite om morgondagen som vi vet idag. För att alla parametrar förändras med sådan hastighet. Så vad gör man när man inte vet vad som kommer hända imorgon? Vi måste övergå från att planera saker till att experimentera med saker. På 90-talet, alltså 80-90 med entreprenörskapets stora revolution, då pratade man om affärsplanerna. Man tänkte, nu har jag en idé, nu ska jag undersöka hur den ska göras. Sen så gör jag en 7-årig lång produktutvecklingsprocess och sen så lanserar jag den och slår på en stor trumma. Och sen så någon gång 2000-2001 så upptäckte jag att ingen kom. Och hade bränt 1 miljard eller något sånt där på det. Lärdomen från IT-bubblan blev ju att hela IT-världen började jobba mycket mer iterativt, mer experimentellt. Spendera lite pengar. Fail fast, fail cheap. Fall forward. Ut och testa. Låt kunden få titta på vad det är du har. Spendera så lite pengar, satsa så lite i varje steg som möjligt så att du hela tiden får feedback och ger dig chansen att lära dig någonting på vägen. Men det beror på det. Att vi vet så lite om den föränderliga världen. Samtidigt har den digitala utvecklingen och de nya produktionsteknikerna gjort att priset, ansträngningen för att skapa någonting, har gått ner. Så vi vet mindre om framtiden. Den är mindre förutsägbar. Men i gengäld så har vi fått till möjlighet att göra billigare experiment. Det räcker att bara gå tillbaka 5-10 år. Så hade det varit fullkomligt omöjligt att prestera det som ni ska prestera på en helg här. För att ni bygger idag, you're standing on the shoulders of giants. Ni bygger på de nya tekniker, de nya utvecklingsverktyg, de nya plattformar, öppna data som har uppstått de senaste 10 åren. Och de skarpaste hjärnorna på den här planeten hade inte kunnat bygga någon av de projekt ni ska bygga nu i helgen för bara 10 år sedan. Så det är därför ni är här. För att driva utvecklingen av universum framåt. Ytterligare accelerera den exponentiella kurvan av experiment, av test, av lek framåt. Men jag tänkte avsluta med att ge er några konkreta tips från alla gånger jag hållit i sådana här processer och varit med själv. 4 stycken. Den första är att bjuda in. Att våga prata om er idé. Det är så jävla ute det här med att hålla saker hemligt, patentera och konkurrera. Det är synergi, samarbete, öppenhet som gör att saker skapas. Så medans ni bygger er grej, twittra ut om det. Dela med er av länken till den här halvtrasiga sajten eller appen så att ni involverar människor tidigt i processen, får tidig feedback, får ett samtal med era potentiella och framtida användare redan nu under helgen medan ni börjar. Och låt dem delta i ert utvecklingsarbete medan det sker och få uppleva den hastigheten. Den andra grejen är en rent personlig sak. Ta konflikter. För ni kommer nu sätta er i team och gå igenom en jädrigt intensiv och tuff utvecklingsperiod. Ni kommer inte sova så mycket som ni har tänkt. Ni kommer stöta på hinder som ni inte visste om i förväg. Och i det, den stressen, så har man en liten tendens av att få ett horn i sidan för varandra. Och om man då lägger det åt sidan så minskar produktiviteten direkt. Så när ni blir lite förbannade på varandra, säg,
Jag är jävligt glad att jag är här med dig. Jag är jävligt glad att vi gör det här. Men nu blir jag förbannad. Ta de grejerna. När vi gjorde riksdagsrösten så hade vi en krasch mellan klockan 2 och 3 på natten. Där vi bara, nej fan vi skiter i det här. Och var arga på varandra för han hade klantat sig. Vi hade byggt det där på ett helt felaktigt sätt. Och vi insåg att vi fick lägga och göra om 2 timmars arbete. Vi lade datorerna åt sidan. Vi gick och tog en öl. Vi skrek lite på varandra. Och sen så utagerade vi det där. Och sen så gick vi tillbaka. Och sen det vi hade tagit 2 timmar på som vi trodde var bortstängt arbete. Det kodade vi om på 30 minuter. Och det blev fasen så mycket bättre än vad det hade varit från början. Och vi kom någonstans. Men det krävdes att vi tog konflikten. Och tog och var ärliga mot varandra. Ett annat trick som vi använde var att använda sig oss av korta sprints. Jag vet inte hur många av er som har jobbat med agil utveckling. Med. Man har en sprint som man har ett väldigt, ja, väldigt väl definierat mål på en kort tid. Vi drog detta till det extrema och sa, vi samlades och så sa jag, vad ska du göra? Ja, jag ska göra det här. Hur många minuter behöver du? Ja, 10. Du får 8. Klick! Och så satte vi igång en äggklocka. Och så turades vi bara om att ge varandra minuter och sätta klockor på så här. Och vid varje, när varje klocka ringde så sa vi, okej, har du hunnit klart med det du skulle göra? Nej, okej, vad behöver du för att du ska göra det? Och då kunde den personen säga, ja men det här funkar inte. Och då säger jag kan fixa det. Okej, hur många minuter behöver du på det? 4. Okej, klick. Så att hela tiden att du går tillbaka i avstämningen. För det är lätt att jag sitter och sitter och hackar och försöker lösa ett problem som du skulle kunna hjälpa mig med. Men i och med att jag sitter i det här så fastnar jag i det att tänka på mitt sätt. Så det här avbrottet, de korta grejerna och avstämningarna i gruppen gör att man kan producera väldigt mycket. Man orkar inte hela 24 timmar på det. Men som trick, använd sådana korta sprints där man hetsar varandra att prestera mycket på kort tid. Och det sista, det är det som jag vill att ni tar med er härifrån. Och det är att jag vill att ni innan drar härifrån imorgon ska se till att boka upp ett uppföljande möte med den myndighet eller den ansvarige eller de involverade som har att göra med den applikation ni håller på att utveckla. För att det är väldigt lätt gjort att det blir så här. Wow! Och sen så blir det måndag morgon. Så besluta er för att ta nästa steg. Följ upp kontakten. Se till att ni får det där mötet som kan göra att det ni skapar här får en chans att ta ett steg till och ett steg till och växa och bli något varaktigt. Och med det så skulle jag vilja önska er lycka till. Kämpa och framförallt ha förbannat kul. Tack så mycket.